Es que vi ahora Tibertón. Domher upiftarna A och B. Så har vi 2. A plus B. Parentes kvadrat är A upphöjt till 2. Plus 2AB. Plus B upphöjt till 2. Om det är A minus B upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2 minus 2AB. Plus B upphöjt till 2. Vi ska använda dem. Till exempel här. Då har vi 2, det är 2, det är ju A, det är ju B. Det betyder vårt A är X, vårt B är Y. Så i A nu då, så har vi X plus Y. Varför det? Var i kvadrat. Varför det? Därför att vi har ju plus före 2. Okej? Ska vi titta på det nästa då? Så det här är vårt 2 fortfarande. Vi har minus före. Och sen det är vårt A. Och det är vårt B. Som ni ser här. Så, det betyder för B nu då. Så har vi P. Och vårt A är ju P. Vårt B är ju X. P subtraherar med X. Varför subtraherar med X? Det är på grund av den där minus före 2. Och sen naturligtvis glömde jag skriva upphöjt till 2 där.